Hej på er och välkomna tillbaka till Annikas uppväxt som ju börjar lida mot sitt slut. För det är Annikas födelsedag idag, eller ja, den här dagen som jag håller på att spela in. Och när hon växer upp så då är hon ju ung vuxen och då börjar liksom vuxenlivet, eller vad man ska säga. Men i förra avsnittet avslutade vi ju där Annika var på väg att åka till festivalområdet. Så nu får vi se hur det är. Just det, ska ju fortfarande hålla utkik efter någon av Annikas syskon, men jag såg ingen här. Så hon kan sluta upp med allt det där. Så. Så Annika gick nästan med i en demonstration, men så gjorde hon någonting annat istället. Kanske inte riktigt hennes grej, men kanske så är det. Tiden får utvisa. Varför kommer de här tre gånger? Och varför kan jag inte läsa någonstans vad tomten har för? Jag måste gå in här, men det är lite jobbigt. Hej Liland! Och här står massor med folk. Här är i alla fall en släkting. Natalia Munch. Jag vet inte ens var hon bor längre, men Annika kan ju ta och fråga det nu. Jag tycker att när man pratar med någon så borde man kunna göra någon interaktion och få upp deras typ släktträd. Så jag får se vem hon är gift med. Så. Men det kan jag ju fråga kanske. Elisa Munch. Ja just det, så var det. Hon hade gift sig med Elisa. Så var det. Du. Okej. Men. Jaha. Alltså det är lite knäppt. Man kommer alltid så här. Och så bara, ja, här är museet. Kul va? Men så är det här som det roliga händer. Oh, vad är det här? Den där kan vi. Join the pranksters eller join the pranksters. Ja. Okej, okay, och där är den andra sidan då om man ska join the jokesters. Jag tror med Annikas bakgrund så blir det pranksters together. Jaha, jag trodde det var together med Liland, men eller? Blir det nu tillsammans med Natalia för att jag pratar med henne eller Liland för att det är för att jag är här med honom? Det undrar jag. Åh, kolla, det är en duva här. Fint va? Här är en blå snubbe igen. Alltså jag såg i någon annan video, eller jag hörde att någon annan hade gått runt och typ ändrat färg på alla som var blåa. Så jag tror inte det är bara jag som har det här problemet att folk är blåa. Men jag vet inte. Jag känner väl, är man blå så är man liksom. Det kan vara så att Liland är väldigt trött för att han verkar inte alls kunna sova så mycket. Och kolla, här då. Pranksters fireworks, jaha. Annika är ute efter att ha roligt. Hej, dricker ni också prankster tea? Kul att man måste dricka. Do you take the blue drink or the yellow drink? Är det knark eller liksom? Annika has joined the pranksters. Perform mischief, interactions to gain points for your team. Okay. I can do that, I think. Ooh. Är det här prank? Nej, det är bara roligt kanske. Fast folk verkar inte ha roligt alls där jag när jag tycker att de borde ha roligt. Åh, checka det, Johanna. Imply tea sabotage. Convince tea is poisonous. Hej, hej. Men hur ska jag göra en tårta? Det kanske finns något litet kök. Det är dumma, alltså jag skulle vilja att man kunde köpa en tårta bara. Och det kanske man kan, och så har jag glömt det just nu. Men jag tror inte det. Vad är det här? Det var inte dörrar. Vilka skumma grejer. This is not a kitchen. Yet. Det kommer att vara ett kök alldeles strax. Kolla, nu kan vi kolla vad de här grejerna gör. Great acoustics. A place for any musician to hone their skills. Natural light. Jättebra. Aha, man behöver liksom inte... Haunted. Jag tycker det ska vara spöken överallt. Kanske. Den var fin. Det var inte det jag skulle köpa. Jag skulle göra ett kök. Hade jag tänkt. Så här.
Det är väl allt man behöver. Hur ser det ut här egentligen? I och för sig, det är en dag kvar. Vi skulle kunna dra ut på det. Jag kommer inte ihåg att det har stått att Annika fyller år idag. Det kan du ha gjort fast jag har missat det. Men så länge ni inte gör det så struntar vi i det. Kan vi lyssna på den här? Eller? Nej. Watch performance. Tack. Hej, du kommer dö för du drack det där teet. Hon bara, åh nej! Hon bara, jaha. Och? Vem är du då? Augustin Munch. There's a bunch of munchies here. Perla Busch. Oj då. Men om hon är släkt med Ebba Busch. Hej på er liksom. Hon verkar intressant. Vet vi någonting? Ja. Art lover, music lover, romantic. Okej, han var inte så intressant. Oj, vad är det som händer här? Shit, vad det pep och jag bara, hallå. Ja. I can't get you out of my mind, lady. Want to go on a date and get some dinner at... Aha. Och ni vet vad regeln säger. Annika får inte säga nej. Vilket gör att det kan bli lite komplicerat. I vissa gånger. Alltså, nu hade jag tänkt att vi skulle limma lite på Liland. Men det gjorde hon inte. Och sen ringde Alonso. Den här gamla restaurangen igen, ja. Ja. Tjena, Alonso. Okej. Annika är lekfull. Det var väl dumt att han ringde bort henne. Kör en brobump. Nu är inte Annika hungrig längre. Det var bara roligt. Undrar om hon fortfarande får poäng för att... stod det här? Undrar om hon fortfarande får poäng för det? Eller om man bara får det på festivalområdet, kanske? I don't know. Shit, vad ska du? Hallå? Ja, han bara springer iväg. Det här är en Maxis klänning, va? Tror jag. Jag har tankat lite olika kläder, men jag tror att det här är Maxis. Hon är så väldigt fin. Ja, undrar om Annika kommer få någon liten miniknodd snart. Får se. Jag har alltid så här, jag tycker det är så kul med bebisar. Kolla. Johanna har permission från fängelset. Jag tror hon skulle ha varit gammal vid det här laget. Jag tror Annika ska prata med Johanna. Vi kanske kan få henne att tänka om gällande Magdalena. Cecilia Villarreal. Okej. Okay. Tjena. Oj, hon älskar att vara utomhus. Det är inte så roligt när man sitter i fängelse. Familjeorienterad och ond. Okej, så hon är ond liksom. Vi får se om de kommer överens. Här är vår lilla dejt. Nej, det går inte. Beställ en drink då. Nu har vi åkt igen bara så ni vet. Är det här en öl? Tror det. Ah, vad kostade den? Men vi ska ta bort pengar för att hon har åkt i alla fall. Så det inte blir något fusk. Ingen fusk. Men gick han? Ja, där igen. Alonso, för att vi ska vara på en dejt så beter du dig som du brukar. Alltså han är väldigt så här, alltså jag vill ha dig Annika, men jag orkar liksom inte ägna dig någon uppmärksamhet när jag vill ha dig. Jag är bara pratar mycket. Han kunde väl ordna fram den där drinken som jag bad om. Jag var väldigt imponerad. Sådär ja. Alonso. Hej. De här är ju väldigt kära, så jag tror att det skulle kunna vara bra att göra så här. Att kolla hur mycket pengar Alonso har. Ifall Annika flyttar in med honom så skulle de kunna splitta hushållet och se ifall de har råd att köpa sin lägenhet. För att om Alonso fortfarande bor där han bor nu så... så bor han ju med en annan man som har ett litet barn där hemma. Så jag tror Annika och Alonso vill väl vara i fred i så fall. Vad vill hon egentligen? Hon vill brohag. Ja, det kan vi göra.
bro hug. Och sen compliment someone. Så. Bra boy, Zarf. Pondo. Sharon. Lohane Kalvo. Alltså, de här är ju så kära. De är så kära. Men de behöver vara lite roliga tycker jag. För Annika... Annika kan ju plocka upp sin mammas knock-knock jokes. Emma, ja, benus. Skufa. Snosha, snosha. Men vad hände med att dricka drinkar? Har du redan gjort det? Jag kommer inte ihåg. Drick den här drinken. Ingen verkar bevaka den. Haha. Bra grejer. Vad är det här? Needingless. Ah, tack, tack. Everything is peachy. Så nu är det så här. Aha, men då har man inga... Nu vill hon ju bli missy. Bara start a club gathering. Do an impression for someone. Okay. Var ska han gå nu då? Rätt som det så går han bara. Annika är helt galen. Very playful. Men ska du gå nu? Eller vad? Hallå? Jaha. Och vad handlar den där affischen om? Människor hit, tack. Jaha. Jag tror Alonso lämnade oss här. Det var ju snällt. Alltså... Jag började nästan fundera på om Annika och Alonso skulle gifta sig, men när han bara liksom bjuder henne på dejt och sen drar så blir jag liksom inte alls sugen. Nu är väl den där festivalen slut också. Attans. Ja, och nu lämnar vi Annika här att fundera över vad hon ska ta sig till när hon nu har blivit hitringd och sen, ja, inte dumpad, men liksom han drog ju. Jag tycker att han beter sig som en riktig skit när han gör så där, ärligt talat. Så, men vi ses ju nästa avsnitt som kommer så snart jag hinner. Jag ska försöka få ut dem lite oftare nu inför jul. Men vi får se om jag lyckas med det, annars blir det en gång i veckan som vanligt. Så ni får göra så jättebra tills nästa gång. Ha det så bra så länge. God jul. Hej då!